Jag heter Frida Dyselius Mulek och jag är präst och också pastoralchef här i Nilus pastorat. Nu sitter vi i en av mina absoluta favoritkyrkor i världen och det är Hjällbo kyrka. Här började jag min bana som präst och jag blev aldrig mig själv igen. Det har format mig och många andra. Det här är ett otroligt dynamiskt område och det präglar också kyrkan som byggnad och som plats och ja, naturligtvis det vi gör också här inne. Vi har en triptyk som altar uppsätts. Den är ju snidad i trä, ganska rejäl historia. Och den är gjord med lite annorlunda bilder. Det är inte den sortens bilder vi är vana vid från altartavlor. Det är meningen att man ska tänka på Guds närvaro i den vanliga människans vardagliga liv. Under fastan så stänger vi de gigantiska portarna till den här och så får man se vad som är på baksidan. Och där är det ju då Jesu lidande som står lite mer i centrum. Det är maffigt när man får öppna de portarna på påskdagen och höra påskropet ljuda på flera olika språk genom den här kyrkan. Det har tillkommit lite nyare grejer också här som vittnar lite grann om hur många olika trosuppfattningar och hur många olika kristna traditioner som samlas i den här kyrkan och i Hjällbo nu. Vi har ett litet Maria-altare kan man säga. Det finns en Maria-ikon som vi har hängt upp för att det passar helt enkelt fler trosriktningar än den lutherska kristna. I den här kyrkan är det ju inte bara Svenska kyrkan som har sitt liv, utan det finns två kyrkor till. Det är den armeniska apostoliska kyrkan och så är det Österns gamla assyriska kyrka. Här finns det utrymme för fritidsverksamhet för barn, stor församlingssal och där det också finns en jättestor fin tygaltartavla kan man säga, så det går att använda som gudstjänstrum. Just nu håller vår second hand butik till inne i församlingshemmet och dagarna i ända här på veckorna så strömmar det in kafégäster och på torsdagarna så äts det soppa med stor glädje. Då kommer hela närsamhället hit. Så att det är ett levande hus i veckorna också. Och det är väldigt fint att kyrkan och församlingshemmet hänger ihop på det sättet som det gör. Det är ju en stor vinst i det att man också kan få känna sig hemma i kyrkan även om man inte så ofta är i kyrkorummet.